Hej och välkomna till Kattrakt, och då kör vi, vad heter det, ingenting, för jag ska visa er en video på 9 snygga kills med traps och en snygg sniper. Bara för att det blev 9 och inte 10, bara för att jag inte hittade någon tionde kill med en trap. Det var bara det, glöm inte att likea, prenumerera, skriva någonting gött, och tack så hemskt mycket för 50 prenumeranter, tack, hej. Ditt arsch! Vilka jävla matchen! Collins, long time no see, vi kan köra nu. Collins, vi need to... Ta dem! Ja! Alltså varför hela tiden? Jag förstår inte! Det är bara tag. Ja! Jag var inte inne i lådan, ändå dog jag. Jag var över lådan.